Hej på er och välkomna till en ny video. Idag så ska jag göra en video som jag dels frågar er om ni är intresserade av, men också som jag har fått frågor om att göra. Och det är att jag ska ta och visa er sminkningen som jag hade på min bröllopsdag. Jag blev jättenöjd, jag gjorde den själv och jag blev jättenöjd. Den satt bra under dagen, hade kriterierna som jag hade önskat, alltså dels det här att man vill känna sig återfuktad, men att basen ska vara liksom stark, att den håller hela dagen med liksom tårar och grejer, och ändå lite så glowigt. Så ja, jag ska ta och visa helt enkelt. Så vi börjar med att sätta upp håret, och det vi ska börja med är att lägga en primer. Jag har redan gjort hudvården och det är liksom det vardagliga, liksom typ en återfuktande serum, en kräm, typ. Och nu kommer jag gå in med Elf Power Grip Primer, för att man vill ha någonting som gör att det håller hela dagen. Och jag tycker faktiskt att den här är väldigt bra. Den gör typ att det blir lite så klibbigt typ, att vad heter det? Att foundationen sätter sig bra. Och medan den torkar in så ska vi göra första steget på ögonbrynen. Och då ska jag gå in med den här från Depend, deras Brow Lift Illusion Styling Wax. Och det lägger jag på med bara en sån här spoolie. Så då först börjar jag med liksom att gojsa in det här liksom på alla sidor av strået. Och sen kan man börja forma brynet som man vill ha den. Jag har alltid lite svårt med att de här stråna här inne ska liksom sätta sig. Och sen liksom formar jag brynet efter hur jag vill ha det liksom. Och det jag tycker är viktigt är att inte gå in med typ att trycka med ens fingrar, för att de har liksom lite fett på sig. Och då tycker jag inte att det blir bra. För att då kommer det fett i det och det vill vi inte ha. Utan istället så går jag in med något verktyg med liksom en platt surface. Och liksom platta till. Så. Och sen kommer jag gå in lite med Got to be glued sprayen. Spraya lite på den här. Bara lite. Och sen så ska jag låta det stelna till lite. Och sen kommer jag gå in med det på ögonbrynet och platta. Det här tycker jag har fungerat väldigt bra. Att få det liksom att hålla. Sen kan man ta någonting och liksom vifta med så att det liksom börjar torka. Nu så kommer jag att gå in med den här ögonbrynspennan från Glossier. Detta är i färgen brown. Deras Brow Flick. Som har en liten sån här liksom fälttipp nästan. Och så ska jag gå in i, alltså där det är lite så här hålrum i brynet och liksom bara lägga till lite. Och det här är så jag gör mina ögonbryn just nu generellt. Ja, men så någonting. Jag är inte jättenoga med att de måste vara precis likadana. Och nu så ska vi gå tillbaka till att fortsätta på basen. Och då kommer jag gå in med min Charlotte Tilbury Flawless Filter. Som är någon typ av, alltså nästan som någon basaktig grej. Jag vet inte om det, jag skulle inte säga att det är en primer kanske. Men alltså det ger liksom lite glow under foundationen. Och det vill jag ju ha, fast med liksom måtta. För att sen kommer vi ju gå in med en mattande foundation som verkligen alltså sitter, och då är det ganska nice att ha. Vad gjorde jag av min sponge? Alltså jag har verkligen tappat bort min sponge. Vad sjutton la jag den? Där! Jag hittade den. Ja. Så att jag tyckte det var nice att lägga in lite glow under foundationen. Och med då bland annat hudvården, men också den här produkten. För att jag vill ju liksom inte att det ska bli kakigt och crusty liksom. Utan man vill ju att det ska sitta och vara lite mattande, exempelvis i mina bilder. Men ändå lite glow så här. Sen så gick jag in med
den här från Charlotte Tilbury. Detta är deras, ja det står inte vad den heter, men det är deras color correcting. Så ser den ut, den är lite åt det rödaraktiga hållet. Detta är färgen medium. Också kan säga att flawless filtern har jag i 4,5 medium. Och den här ska jag lägga under ögonen för att alltså så här color correcta det här som är lite blått även här, för att jag har, ni ser, ganska tydliga ådror. Så att då går jag in med en borste och liksom trycker på här lite. Även in i vrån av ögat. Där har jag också lite blått. Och nu till foundationen som jag använder. Och det är från Estee Lauder. Lauder. Det är i alla fall deras Double Wear Stain Place SPF 10. Jag har i färgen 3W1. Så att det är alltså deras medium range. Och jag är jättenöjd med den här. Jag gick till Kicks och fick den alltså provad liksom. Så det här är ju en perfekt färg till mig. Nu lägger jag ut lite prickar på ansiktet. Och jag vill liksom inte ha för mycket foundation heller. Pannan, det är en viktig punkt. För att lägger man för mycket foundation där, då ser hela en sminkkakigt ut. Så det är viktigt att tänka på att inte lägga så mycket foundation i pannan. För det behövs inte. Och då går jag in med en sån här lite buffing aktig borste, den är från Kaja. Den är egentligen för deras stick foundation. Men jag tycker att den är väldigt bra generellt till foundation. Och då liksom, alltså jag duttar ju in den egentligen. Och går ner lite så här på halsen. Och sen resterande av det som är på borsten lägger jag på näsan. Så att jag lägger inte en klick där från start, för att då blir det också jättekakigt. Och mycket liksom foundation, det vill vi inte. Nu skakar jag mitt armband här, jag ber om ursäkt för det. Och nu har jag glömt att sätta på min ring också. Och nej, nu, vi har skilt oss. Nu har vi det. Nej, men jag har varit på gymmet. Concealer. Då vill jag gå in med någon som är lite ljusare för att liksom ljusa upp. Och jag gjorde, det var mitt enda felsteg. Det var att jag tog den här från Charlotte Tilbury. För jag tänkte, men den är ju bra. Det var länge sedan jag använde den. Men alltså, det har byggts upp massa här på svampen och då tog jag därifrån. Och det här är ju liksom, det har blivit äckligt där liksom. Så att jag la ju det som ligger här under ögat. Och det blev så äckligt. Så jag måste typ ta bort den svampen och ta liksom direkt från här liksom. För att det här har liksom legat där och oxiderat länge. Så att det var min enda nackdel, concealern, som var lite problem under dagen. Men nu går jag in med jag går in med Tarte i Fairlight Neutral 16N. Inte för mycket för att den är ganska ljus. Så här. Inre vrån. Och sen så går man in med en färg som är lite mörkare. Sådär. Nu har vi concealern på plats. Nu så ska vi göra lite cream contour. Och då går jag in med den här från Charlotte Tilbury. Jag tycker den är väldigt bra. Den är i fair medium. Och den är alltså en kall brun. Och det är det man vill ha till contour. Och sen så går jag in med en mindre borste och ska lägga på näsan. Så här brukar jag lägga. Och sen lite runt läpparna. För att det ger en contour. Och en illusion av större läppar. Och sen går jag in med ett pyttestreck här. Nu går vi in med lite cream rouge. Och då tar jag den här från Revolution i färgen Mauve Glow. Som är en liten så här, ja, mauve-aktig rosa. Och det är liksom en nice bas till att sen lägga ett puder
rouge över det här sen. Sådär, nu har vi alla krämprodukter på plats och nu ska vi gå in och baka. Och då använder jag det här från Anastasia. Det är deras loose setting powder i vanilla. Då häller jag ut i locket och sen så tar jag en torr beauty blender. Och först går jag in med den blöta och bara fräscha till. Nu får jag se till att inte röra ansiktet här, eller ögonen. Ta den här torra, lägger i pudret och sen pressa in. Så här. Samma på andra. Och sen går jag lite runt näsan och ner här. Och även här i T-zonen i pannan. Så tar jag och scrunchar den här lite. Så att det blir så här. Och sen så drar jag längs näsan. Och jag låter inte det vara på jättelänge. För att jag vill inte att det ska bli kakigt heller liksom. Så då tar jag bara en mindre borste så här. Och ta bort, så kan man ta liksom resterande ner på ansiktet. Den här liksom foundationen är ju redan väldigt matt, så att man behöver inte mycket puder. Så att då räcker det med liksom överflödet på borsten. Och sen lite då på här ögonlocket också. Och nu innan vi går in med puderprodukterna så ska jag ta den här från LH Cosmetics, deras long lasting setting spray, och spraya. Nu så ska vi gå in med lite puderprodukter och då kommer jag använda båda de här paletterna ifrån Charlotte Tilbury bland annat. Det här är deras Nudegasm face palette och deras Beautifying face palette. Och vi ska börja med den här för att den har kontorfärger som är också så här lite kallare i tonen. Så då ska jag börja med att ta, ja, blanda lite av de här och lägga på kontorställena. Och sen så tar jag också och lägger lite av den ljusa varianten på näsan då. Och nu går jag in med rouge. Och då tar vi från den här paletten som är mer en rouge palett. Och då, ja, jag brukar gå lite mellan de här då. Så. Och nu så ska vi gå in med highlight. Och först kommer jag ta den här lite rosaaktiga och lägga över rouget. Och sen kommer jag ta highlighten från Mace. Stella Glow heter den. Stella Glow. Och den kommer jag lägga både på brynbenet och näsan. Jag kommer nog vänta med att lägga bronzer, tänker jag. Och så ska vi göra ögonmakeupen först. Till ögonmakeupen så ska vi använda den här från LH Cosmetics, deras blommapalett. Som ser ut så här. Och då kan vi använda lite av de här liksom. Så jag ska börja med att ta en stor fluffig borste. Och lägga färgen som är i mitten. I stort sett över hela ögonlocket. Den heter Peony. Och den är liksom en fin, lite ljusaktig rosa färg. Och den här kommer vara liksom som en transition färg. Och nu kommer vi gå in med den i hörnet som är rose. Och foka lite på ytterkanten av ögat. Så här och lite in i, vad heter det? Globlinjen. Jag vill inte ha jättetydlig ögonmake. Fast ändå lite, men alltså inte för mycket, liksom inte värsta smoky eyen heller liksom. Ja, men pyttelite av den här mörka. Lägga också på yttre kanten av ögat för att få det där sista djupet. Och nu kommer vi gå in på nedre fransraden och då kommer jag typ blanda lite med den här då. Den och sen den på extra, alltså verkligen ytterkanten. Ja, så någonting. Nu så ska vi gå in och göra typ en mini cut crease. För att jag hade liksom extra mycket ljust här liksom längst in. Och då kommer vi gå in och ta bara en concealer. Och en platt concealerborste. Och då kan jag lägga lite här
och sen titta upp. Och då ser man ungefär liksom vart man ska lägga cutcreasen. Och jag stoppar typ ungefär vid hälften. Sen kommer jag gå in med de här två ljusa. Den här är matt och den här är lite skimrig. Så jag kommer börja med den matta. Så jag börjar med den matta mest för att sätta concealern. Och sen går jag in med den skimriga. Och sen går jag över till min Soft Glam palett. Och tar lite av den skimriga. Och den kommer jag lägga både lite på locket men även in i vrån. Och sen så ska jag gå in och smudga ut här lite concealern med resterande av looken. Så. Och nu så ska jag gå in och göra en vinge. Och det gör jag med vilken mörkbrun skugga som helst egentligen. Och en snedskuren borste. Nu kommer jag gå in med Isadoras Intense Eyeliner i svart. Och den kommer jag tightline upp över vrån. Eller vad säger man? Vattenlinjen. Och sen så en beige på under. Och det här är en som man skruvar upp. Och sen så tittar vi upp. Nu tar jag och böjer fransarna lite grann. Och så går jag in med Sky High. Och när jag lägger på nedre fransraden, då lägger jag endast här lite inne. Inte liksom över hela, jag tycker inte det ser så bra ut på mig. Så jag lägger lite bara. Nu är nästan ögonsminket klart, eller själva sminket är klart. Ögonsminket. Det vi ska göra nu är att vi ska gå in med såna här. Det finns ju långa, medium och short. Nu har jag lite få kvar för jag använder ju de flesta på bröllopet. Så jag kommer ta typ en lång av varje. Men själva principen är att lägga på yttre kanten av ögat för att få en liten sån look. Och ögonfranslimmet jag använder är det här ifrån Duo. Och det jag gör är att jag lägger liksom limmet på ovansidan av själva fransen. För att vi ska sätta dem underifrån. För att då syns inte fransen. Liksom nu har jag bara lagt en lång och en medium på den här. Och ser ni liksom att det blir lite av det liksom fox eye nästan. Jämfört med det här ögat som inte har någon frans. Sådär, nu har jag lagt en lång, en medium och en kort på yttersidan av ögat. Det, jag minns inte exakt hur många jag använder på bröllopet. Men ja, det är ju smaksak också. Men bara liksom för att få lite fyllighet men också liksom att det drar ögonen utåt lite så. Och nu så ska vi lägga in lite bronzer. Och då min favorit är från Charlotte Tilbury. Alltså ser ni vad stor den här är? Detta är deras Airbrush Bronzer. Jag har i färgen 3 tan. Den är extremt pigmenterad så man får vara försiktig. Jag ska gå in med det här pudret som en sista touch. Det är Charlotte Tilbury Airbrush Flawless Finish i färgen 2 medium. Och det här är ett sånt blurrande puder. Så att det är liksom superior. Och då går jag in med en borste. Den här är från Hiccup som är så här väldigt kompakt, rund. Och så lägger jag lite och liksom pressar in det här liksom under ögat. Ni ser att jag verkligen trycker in det här pudret. För att det gör att porerna liksom, de försvinner. Och det gör jag i T-zonen. Och nu har vi läppar kvar. Och då kommer jag gå in med Charlotte Tilbury Pillow Talk. Alltså märker ni att jag gillar Charlotte Tilbury eller? Jag tycker att de är jättebra. Gärna lite utanför. För att få lite put. Och så fyller jag i. Sen tar jag pyttelite av den här från Sephora. I färgen, den heter Lip Stain Liner i Marvelous Mauve. 13 heter den, Marvelous Mauve. Men den lägger jag bara lite på här upp till. Bara för att få lite mörkare.
Och under. Det är också en typ av contour och läppen typ. Sen har vi en minisize här av Charlotte Tilbury Pillow Talk läppstift. Vi ska maxa så att det håller sig bra. Och sen till sist läppglans. Och då använder jag det här från Buxom. Detta är deras Plumping Lip Cream i färgen White Russian. Så att den här ger ju både lite sting så att läpparna liksom fluffas till lite grann. Inte för att det ger jättemycket, men lite liksom. Och den är liksom en ljusare rosa, vilket jag tycker blir väldigt fint på den här läppkombon. Så det här är faktiskt min alltså vardagliga läppkombo, att jag brukar typ ta Pillow Talk läpppenna och den här. Här har vi The Finished Wedding Make. Alltså det här, jag är så nöjd, för jag tyckte det var så fint. Och det höll så bra, förutom då concealern som var mitt enda felsteg, men då hade jag med en concealer. Det är också typ, ha med en concealer i väskan mot puder och läppprodukter. Men hade jag liksom gjort rätt från början så hade inte det varit ett problem. Och så här ser det ut liksom i direkt ljus. Alltså, ser ni ögonsminkningen? Alltså. Så det här var då helt enkelt sminkningen jag gjorde på bröllopet. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul att titta på den här videon. Och ifall ni blir lite inspirerade, ifall ni har någonting event eller större happening på gång med den här foundationen. Jag använde den både på min kompis student. Det var liksom första gången jag provade den, för jag tänkte att det här är ett bra tillfälle att prova ut den här foundationen för att se hur bra den håller. Och alltså jag lipade så mycket den dagen, alltså floder. Men alltså det syntes inte. Alltså ni vet de här strecken man får när man har gråtit? Inga alls. Så att så var det också då på bröllopsdagen, att trots att jag blev emotionell och jag grät, dessutom det regnade till och från under hela dagen, basen höll sig som en smäck. Som en smäck. Hörrni, jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Ta jättegärna och tryck en tummen upp. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!